ni som känner... Några minuter kommer ni få se det första bakom kulisserna-reportaget här från Rederiet. Och det om några minuter. Tillbaka till studion och Sonja. Är du kvar nu? Tjena Peter! Tack för det, Reid. Jag har kollat en del, om man säger så. Ni har kollat en hel del. Det var faktiskt, det var nästan så att det var svårt att få med på repetitionerna, för ni var liksom, ni var jätteoroliga att ni skulle missa kvällens avsnitt. Ja, det har bara gått 20 minuter sen sista avsnittet, så man är lite så här. Fortfarande lite tagen. Du är fortfarande tagen. Ja. Kan ni inte ge en kort resumé, vi som jobbade då, som inte hann titta? Ja, man kan väl säga att Irmas spelmani har nu, vi har fått ytterligare bevis för den har blommat ut. Full blom. Känner du dig orolig? Det gör jag inte, för att jag tycker det är ju en extra krydda åt sig. Det är alltid kul med problem. Spekulerar ju om det kan ha med hennes tidigare förhållande med Janko att göra. Aha. Han hade ju... Nej. Hörru, Anders, du är inte så himla insatt i det här. Varför det? Nej, alltså Rederiet, det går bort. Tyvärr. Är det så himla dåligt, tycker du? Ja. Jag tror att vi kanske kan omvända dig. För det är nämligen så att vi kommer att få se mer av hur det egentligen går till med Irma och alla de här. Mycket men allra först så blir det såklart nöjesnytt. Kommer ni ihåg Kim Wilde, 80-talets popdrottning? Från att ha varit Englands populäraste och framgångsrikaste kvinnliga artist någonsin så föll hon i någon slags total glömska. Men nu, 37 år gammal, så är Kim tillbaka med en ny karriär som musikalartist i rockoperan Tommy. As soon as the project came through, I was instantly interested in doing it because of the fact that I was a fan of the album anyway. Plus, I get to sing every night for a whole year, you know, instead of doing interviews all the time. Uppsättningen av Tommy innebär även en renässans för dess författare, The Who-gitarristen Pete Townsend, som är entusiastisk över Kims medverkan i projektet. There was a buzz from the moment that she first walked in the room. I think there was a feeling that she was a manifestation of some great kind of cosmic moment, you know, that this was going to be right for her and it was going to be right for us. It seemed quite magical. Det är 10 år sedan som Mick Hucknall bildade Simply Red. Att framgången skulle hålla i sig så länge som den ju har gjort, det var väl inte direkt något som Mick räknade med i sin ungdom. When people say 10 years in the business, I start thinking of like Cliff Richard and stuff like that and all these like Max Bygraves and... Liksom, varför missar ni ett avsnitt? Nej, då måste man ju se repriserna, den är ofta textad och man vill ju gärna försöka få alla nyanser i, i dialogen. Mm. Men, om det finns några. Vad bra att du kommer med dina inlägg. Hörrni, vad är det som fascinerar så himla mycket med såpoperor just det? Ja, det är just alla intriger och sådär nu. Och just hur de handskas med alla intriger. De lever ändå ett väldigt enkelt liv, det går över ganska snabbt till oss. Ni skäms inte heller för att ni gillar såpopera sådär, eller? Det började ju som en kul grej, liksom man gjorde en grej av att vi ser Rederiet och det var liksom tabu att säga det. Och sen... Var det lite hippt nästan? Ja, vi snudd på kultförklarade, fast det är klart, vi har ju 2,4 miljoner nu så att det är inte sådär jättehippt längre. Nu börjar det bara vara patetiskt. Om du tar ut i tv. Vi har faktiskt tänkt så här. Att vi ska testa era kunskaper om ni verkligen är så himla insatta i Rederiet som ni säger att ni är. Vi ska ta det lite senare, men jag tänkte att vi ska börja med värma upp med en fråga. Ja, är ni beredda? Mm. Mm. Du kan nog inte det här, Anders. Vilka länder tror ni Rederiet sänds i? Ja, det är en bra fråga. Jag undrar om inte Egypten, sånt där udda ställe. Men vi kan ju börja med... Den typen av kunskap tror jag inte. Nej, precis. Nej, vad mer då? Ja, men säg, det kretsar ju kring Östersjön va, så att det... Får gissa på Finland, det är ganska bra. Vi har ju Jussi Tolla av de gamla stjärnorna. Varför inte Norge, Danmark? Mm. Det är faktiskt populäraste tv-serien i Norge. Det är det. Ja, och sen så har vi några fler länder. Norge är populärt. Estland. Estland, Lettland, Litauen. Ja, det räcker Ryssland, bra. Syd-Sydasien. Det räcker bra så. Egypten var väldigt bra också. Malaysia. Och så här kan det se ut en helt vanlig torsdagkväll i Kairo. Vem ger du pengarna till? Yngve. Han tar pengarna. Yngve? Ja. Yngve.
Vem är det som har gett er tillåtelse att fnaska på båten? Intendenten. Varför tror du att rederiet är så framgångsrikt? Jag tror att folk vill titta in i den här världen utav vuxna, fruktansvärt elaka människor. Jag tycker det är kittlar någonstans. Nu vet vi någonting som Henrik inte vill att vi ska veta. Vi måste kunna använda oss av det på något sätt. Pappa Henrik skulle gjort det. Jättebra serie. Bästa serie man kan titta på. I Egypten håller man fortfarande på att sända de allra första avsnitten. Men i Sverige håller man på att spela in avsnitt 110 som kommer att sändas i vår. Och nere på manusavdelningen kan man se nästa höst på väggen. Det är en välsmord tv-fabrik här på A1 i Stockholm. I två stora studios finns de 20 vanligaste miljöerna uppbyggda. Se här hur Frejas bar och kallskänk i verkligheten ligger vägg i vägg med det stora kontoret i land. Ack, brustna illusioner. Det enda man spelar in ombord på en riktig båt är scenerna på däck, bildäck, maskinrum och kommandobrygga. Drygt 200 personer är inblandade i produktionen. Skådespelare, regissörer, bildproducenter, hantverkare, rekvisitörer och så vidare. Fast vi börjar givetvis med hjärnan bakom alltihop. Det svåra med det här, till skillnad med filmmanus, är att vi berättar, alltså återigen man tittar på den här veckan, så är ju egentligen det är en kortfilm om varje person. Alltså, då kallar det en linje, va? Så vi har ungefär 6-7 linjer i varje avsnitt och de är alltså avslutade berättelser mer eller mindre. Så att då måste man då varva ihop dem. Om man gör en lång film, då följer man en huvudperson. Man följer Schwarzenegger hela tiden till exempel. Va? Här är vi 7 huvudpersoner som måste följa och alla måste berättas historier om. Drömmer du om rederiet? Ja, det händer faktiskt till och från att jag gör det. Nej. Och det är lite kusligt nu, jag gör emellanåt. Du vaknar och säger, hevreka, nu ska Reida få en ny fest med. Nästan, ja, snart på. Nej, det är faktiskt som man drömmer om det ibland. Det brukar jag mest drömma om Gustav Sjögren av någon anledning. Jag vet inte om det är freudianskt där, men det gör jag. Pussar du med? Ja, jag är fegis. Maskinisten Gustav är en av seriens stöttepelare. Trots att han numera är spelmiljonär så viker han inte från sitt maskinrum. Han är uppväxt med det här att göra rätt för sig. Sen tycker han om sitt yrke. Sen det låter som du känner rätt mycket för honom. Ja, det är lite samma typer. Ja. Faktiskt. Och du har varit med ända sedan avsnitt 1. Jag undrar hur rederiet skulle se ut utan Gustav där nere. Jag tror Freja skulle stanna i hamn. Ja, det gjorde den. Ja. Därför med det maskineri vi har så skulle de unga skulle heller klara det. Jag tror inte tv-serien skulle klara sig heller. Ja, det tror jag. De två dagarna som jag hälsade på spelade man inte in i maskinrummet utan i Frejas reception och i den nya skönhetssalongen ombord. Man hinner 8-10 scener om dagen och proceduren är hela tiden densamma. Bildproducenten går igenom lösningar med studiopersonalen samtidigt som regissören går igenom scenen med skådespelarna i korridoren utanför. Här bland annat nya Therese Akraka som vi avslöjade förra veckan. Då ruttnar de en gång när han bara tänder till som fan. Bella, bara 5 sekunder. Jag har stängt. Inte så här dags. Jag har stängt och... Ja, vad skulle du säga? Nej, jag kommer. Jag har stängt och öppnat så fort du har gått. Smäller det. Bara 5 sekunder. Jag har stängt. Inte så här dags. Jag har stängt och öppnat så fort du har gått. Första scenen där, första inspelningen i studion tänkte jag, det här är inte möjligt. Men sen... Efter den starten så har det gått jättebra och det är oerhört kul. Är du tvungen att kompromissa och ta tagningar som du inte är helt nöjd med? Nej, så här långt är jag inte det och det är jag jätteglad för. Det beror på naturligtvis på att vi har inte bara bra skådespelare utan också bra team som gör att tekniken funkar alltid. Så att den lilla tid som finns den kan vi ändå ägna åt att få spel och scener att verkligen funka. Tack, jag är nöjd. Ja, trots det mycket hårda inspelningstempot är stämningen bakom kulisserna avspänd. Får man tid över mellan tagningarna kan man ju exempelvis svara på sin beundrarpost. Här, jag ska citera lite här. Du är snyggare än Brad Pitt, eller du är snyggare än Brad Pitt. Och inte bara det, du är ju förstås en jättebra skådespelare också. Vad känner man då? Ja, som om inte Brad Pitt vore det då. Eller jag vet inte hur man ska tolka det. Ja, då känner man sig ruskigt uppskattad. Ja, det är ganska mysigt. Du är ju höga med det. Ja, det här är avbetat nu. Nu har jag tagit mig igenom det mesta. Vad skriver de då? Ja, det här är mitt typiska medianbrev. Det här är Jenny. Jenny är 14 år gammal ungefär. Och skriver frågorna. Trivs du med att vara skådespelare och trivs du med Felix? Tycker du Felix är snäll? Ja. Då tar vi dem då. Trivs du att vara skådespelare? Ja. Tycker du Felix är snäll? Ja.
Svarar du så kortfattat? Nej, inte riktigt så kortfattat. Jag brukar lägga till, ja det tycker jag, och såna här saker för att spexa ut och få det längre. Mest fascinerande på inspelningen tycker jag att hanteringen av de cirka 30 statisterna är. Det är en liten historia i historien som pågår bakom ryggen på Reidar och Company. Och titta hur regiassistenten Johan jobbar för att få allt att se äkta och slumpmässigt ut. Jag är en bra statist, snäll och lydig, men är duktig på att improvisera, ta egna initiativ och snabbt fatta situationen, snabbt fatta galoppen. Vilka är de vanligaste felen som statister kan göra? Går för fort, glömmer och är rädda för kameran av någon märklig anledning, eftersom de flesta har skrivit hit och vill att vara med. Och så det är just att man blir stressad, som du själv är medveten om. Och sen att man går på fel ställe där man inte syns eller bockar framför kameran. Det får man inte göra, för då syns man inte. Ja, jag fick alltså mitt livs första statistroll. Men mitt uppdykande som parfymspekulant i avsnitt 110 blev inte precis genombrottet jag drömt om. Kan jag hjälpa dig? Då kommer... Ja, jag skulle vilja ha lite body scrub. Ja. Titta på det. Min roll är alltså att lukta på en parfymflaska och sen gå. Mycket irriterat. Pass på då, då är bandslappiga. Är alla klara? Ja. Varsågod och börja. Spelade jag lite över det? Ja. Men alltså jag var på väg att byta ut dig, men vi hade inte tid. Men det var helt klart oerhört mycket överspel. Jag tror vi är tacksamma om du stannar dig på Växjö TV. Vill du se mer om hur det ser ut bakom kulisserna på Rederiet så kommer det faktiskt en hel film om det, lagom till 100-programsjubileet. Och den filmen kan du se i kanal 1 den 10 januari. Nästan. Skulle ge vad som helst för att få vara med som statist. Mm. Nästan. Nästan. Hur mycket skulle du ge, Peter? Det är svårt att säga. Det beror på. Du får börja bli programledare. Jag skulle offra min popkarriär. Skulle jag offra. Du skulle offra din popkarriär? Wow! Så det är ganska mycket. är det någon speciell sådär statistroll eller dricka i baren? Ja, eller precis. Det är väl något sånt vi har funderat. Det är ganska nära till hans. Eller kanske som någon avdankade trubadurer sitter och scrollar och så kommer Joker och avbryter. Och, nej, det här funkar inte längre. Det är ett avsnitt 316 gamla avdankade pitepaltarna. Möjligen skulle vi kunna ha gjort en roll i dagens avsnitt som ackompanjör till självaste Diana, ja. Hon gjorde ju ett slager. Är det lite önskestatist? Ja, det ligger ju lite i linje med det vi pysslar med. Faktum är att jag råkar faktiskt veta att ni kommer att få uppfylla er dröm i vår. Mm. Fast det är hemligt. Ni kommer att vara med som statister. Vi har inga kommentarer. Inga kommentarer? Som pratar en sann popstjärna. Vi säger som Göran Persson, svaret är nej. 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 Eller kanske ja. Eller kanske ja imorgon. Ja, du som är så himla insatt. Anders, hur mycket skulle du ge för att slippa vara statist? Ja, det skulle inte bli mycket kvar av allt jag har. Men inte riktigt, ni är lite missnöjda också. Mm. Ja, alltså, man har ju en förmåga att alltid bli nostalgisk över hur det var förr. Ja. Det gäller även Rederiet. Ja. Man kommer ihåg Viggo, man kommer ihåg Jussi, Björn. Björn, Christer Henriksson. Alla kommer vi ihåg Björn. Nu hänger de upp flera avsnitt på en enkät på båten. Ja, ett himla tjat om man är. Nu har ju den dött ut från bara enkätbiten. Då börjar den här vegetariska kosten. Det är som någon sorts... Rederiet goes straight. Men observera, inget ont om Uno, för han gör en kanonroll. Han är alltid... Precis, de vegetarisk kost. Nej, kolla om dessa surkusar kan någonting. Nu ska vi verkligen kolla. Du är domare. Jag är domare, jag räknar på en gång. Ja. Hur många kaptener har Freja haft under seriens gång? Fråga nummer ett. Ja, vad är Börja med Rolf. Ni kan vinna Dalén. Ett bugg. Rolf. Och sen har vi vår favorit, Jussi. Jussi Tola, som var ju gift eller tillsammans med... Ja, men nu gällde då frågan hur många kaptener... Sara. Okay. Sara, precis. Nuvarande Georg Lager. Viggo Strid. Mm. Viggo. Fem stycken. Mm. Ska vi ge rätt för det? Nej, det var 7 stycken. Det blir inga poäng där. Vi missade Fridell som var vikarierande och Carl Eriksson. Aj, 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 aj.
Fråga två. Jag tror inte att den här orkar inte. Okej. Okay. Vad heter sekten Elin har rymt från? Ljusets barn. Det är ett rätt till Merrymakers. När sändes första avsnittet? Det var faktiskt längre sedan jag trodde. Jag läste någonting om att det var 92. Vi vill ha månad. Augusti. Rätt! Bra! Två bugg. Vi släppte en singel då nämligen. Om vi skulle spendera lika mycket tid på att skriva poplåtar. Då skulle ni verkligen bli stora. Det skulle ha en egen. Sista frågan. Ja. Hur mycket vann Gustav Sjögren på måltipset? Det var mycket. Oj, hur var det? Det var ju miljoners miljoner. 15 eller 20. 15. Ena som 15. Eller 18. Ja, ah, det var fel. Det var faktiskt... Men det var så här att Merrymakers fick 20. Två bugg, två rätt. Och ni ska få... Ni hade rätt mycket. Ni ska få dessa unika priser. Detta är... Är det vad jag tror? Det här ska ni ha. Det här är signerad tröja av Tony och Kapten Lager. Varsågod. Varsågod. Så kan det gå. Du får det kommer. Tack. Nej, tack. Jag nöjer mig med ett bugg istället. Men Anders, kan det då vara så här att när Merrymakers två tredjedelar titta på TV så är det du som egentligen är den musikaliska motorn.